Mycket. Han var ostartad och nu har han vunnit. Ja, det har han gjort. Det var riktigt roligt. Det var väldigt snabb häst och spets och grejer. Ja, och skött sig perfekt i träningen där fram till första start. Så otroligt roligt att ha en sån här häst. Du var inte orolig alls då? Jo, hela tiden. Det känns inte tryggt att sitta i spets. Nej. Har du fler hästar? Ja, några unga hästar. Enda starthästen vi har just nu. Ja, men det räcker så länge. Nu har vi tagit första segern. Får vi se när nästa kommer. Grattis. Ja, tack så mycket.